Hej, i den här videon så hade jag bara tänkt göra en ganska snabb unboxing. För jag har inte så mycket tid på mig att göra den här videon. Så därför får jag stå i mitt rum och det kommer bli en kort unboxing ändå. För jag har bara ett paket här att öppna. Men jag hade tänkt att vi ska öppna det här paketet tillsammans. För ni älskar unboxings och det är jag med. Så nu kör vi och öppnar paketet. Och jag tror jag vet faktiskt vad som är i. För jag känner det på paketet. Och det ska bli väldigt spännande och någonting som kanske förändrar min YouTube-kanal. Kanske, det beror på om den här saken kommer fungera bra eller inte. Nu ska ni få se. Det är ett litet mini-mini-stativ. Vi ska ta upp det. Jag hoppas att den här kommer funka. Jag ska testa på min kamera. Jag är osäker på om det kommer hålla för min kamera. För min kamera är en väldigt stor och tung kamera. Men vi testar. Så, nu står den på stativet. Alltså, det verkar inte funka. Och jag är förvånad för jag köpte den här på eBay för 15 kronor. Alltså 15 kronor. Det är ingenting när det gäller ett stativ. Stativ är rätt dyra faktiskt. Dock var det ett mini. Men man kan ju böja det och så. Och det här känns asbra. Alltså nu kommer jag kunna ta med så här bara. Lätt att kunna så här böja och så här. Asbra. Jättelätt. Wee! Alltså nu ska vi se här i spegeln. Så, ni ser att min kamera är ganska stor och krumpig. Jag brukar skärmen så här också. Men nu får jag ha den så här. Så här blev det. Alltså, det känns ändå rätt bra. Frågan är hur det kommer hålla. Eller så här, hur länge det kommer hålla. Men det lär vi ju märka. Jag blev i alla fall jättenöjd. Och det här kommer förenkla mina vloggar. Jag kommer vlogga ganska mycket. Jag kommer inte vlogga super mycket för jag vet inte. Jag får alltid mindre visningar när jag vloggar. Så ni verkar inte gilla mina vloggar så mycket. Så jag kommer inte vlogga jättemycket, det är mer om jag ska göra något så här speciellt som jag kommer vlogga och så. Men den kommer vara väldigt praktisk när jag ska vlogga. Men det var allt för den här unboxingen så jag hoppas ni gillar den så får ni ha det så bra. Hejdå!